Välkomna upp på scen, skulle jag nog säga, Sveriges framgångsrikaste serieentreprenör inom e-handel, Pär Svärdson. One more time. Ja, kul att du är här. Du har varit här förut, eller hur? Ja, det tror jag. Ja, men du... Varför tror du att det har gått så... Jag menar, Adlibris, det tog ju ganska många år innan du nådde en miljard där. Jag tror att det är mycket lättare nu än på 90-talet. Slutet på 90-talet, då skulle man börja med att förklara för folk vad internet var. Sen så skulle man förklara för dem vad en browser var. Sen så skulle de handla, och de hade aldrig handlat någonting innan. Och de förväntar sig i och för sig inte heller att någonting kom. Så att det var lite, det var både lättare och svårare. Så du tror det har inte med dig att göra, eller ditt team, utan det är bara att omvärlden har förändrats till det bättre? Man hoppas ju att man har lärt sig någonting. Men, så att det är kanske lite erfarenhet, men jag tror också att marknaden ser lite annorlunda ut. Okej. Okay. Ja, nej, men det ska bli kul att höra om dina erfarenheter här. Tack. Pär Svärdson heter jag. Ska vi se om den här funkar. Jo, jag tänkte berätta lite om Apotea. Men jag tänkte börja med att ta och en liten tillbakablick och se liksom det här, varför blev det som det blev. Eller... Och vi börjar riktigt långt tillbaks här. Här, lite yngre kille. Det var här någonstans mitt företagsintresse föddes. Jag var väldigt intresserad av aktier och drog igång... När jag var 15 år ett företag, ett aktiebolag, och det var där vi liksom, den här drömmen om att starta företag körde igång. Men det är lite likt, lite grått här nu, men i alla fall. Så då är det där lite, det här var ju 80-talet också får man tänka på. Så då drog vi igång ett företag med kanske lite 80-talsklingande namnet Svärdson Venture Capital. Det var 1986. Det var ju liksom en ganska tveksam affärsidé. Venture capital, det var liksom inte så att jag kunde ju ingenting eller hade liksom inget att tillföra egentligen. Och köpte liksom 8 Volvo-aktier på fondbörsen och utan kapital. Så att det var liksom, jag vet inte. Men det som jag ville säga med det här, det var att det var ju så jag lärde mig hantverket av att driva företag. Jag vet faktiskt ingen som har startat ett eget företag och varit framgångsrik med det första gången. Det är lite samma, det är, man får, jag får ganska ofta så här, men fan, jag ska absolut dra igång eget företag och bara hitta på den ultimata affärsidén, då kör jag liksom, då är det direkt liksom. Ja, men hur fan kommer det hända? Det kommer ju aldrig någonsin hända. Det är ungefär samma som om man tänker sig att man står där och har gått ut skolan, så är det så här, jag tänker absolut jobba om Apple ringer och erbjuder mig vd-posten, då kan jag tänka mig, alltså, då kan jag börja, alltså, då börjar jag direkt. Men det kommer ju aldrig hända. Men i jobbvärlden, då söker man ett skitjobb. Och sen jobbar man sig liksom, försöker man få bättre och bättre jobb. Men i företagsvärlden, det ska man inte göra, utan då ska man liksom hitta på någon sån här Apple direkt. Eller så avstår man. Så jag i alla fall hittade den där dåliga affärsidén och körde igång. Det tjänade ju inga pengar och sådär. Men om man är lite, kollar lite noga på typ alla bolag eller sådär på Adlibris, så kan man se att det är liksom reggat 86. Så det har en gång hetat Svärdson Venture Capital. Så att det vet jag inte om de vet själva riktigt, men så är det. Och där är för övrigt en bild på Adlibris lager, och där står jag lite där och funderar på något. Det här är Adlibris första hemsida. Den har jag byggt, kodat och designat. Så är det. Men det som anledningen till egentligen, förutom att det är alltid kul att få skratta åt någonting, så kan man säga så här att det är ju inte, e-handel är ju inte kärnfysik. Det är liksom, det står där att det är billigt. Ja, okej. Okay. Du får det snabbt. Det, om man hoppar över till Apoteas sida här, det står där att det är snabbt. Står att det är billigt. Jag har lagt till att det är fraktfritt. Vad har vi mer? Vi har en kundvagn som ligger uppe i hörnet. Den ligger fortfarande uppe i hörnet.
Vi har ett sökfönster som ligger där. Det är liksom, ja, det är inte jättestor skillnad. Förhoppningsvis har vi kanske fått till lite modernare design. Men den håller på att ändras igen, tror jag. Men om man då tittar på den här liksom vandringen från Adlibris till, till Apotea, så har vi alltid, vi har fokuserat på att vi ska bygga våra system själva. Vi ska liksom utveckla systemen, få ihop det, och vi köper inga system. Jag har inte köpt någonting någon gång, mer eller mindre. Börja bokföring kanske. Men, och det, syftet med det är ju att vi vill få det så effektivt, och våra system kan bara typ sköta om just det vi gör och ingenting annat, men det räcker ju. Sen så är det ju lite samma personer, alltså det är ganska många på Apotea idag som började egentligen, som var med där vid första hemsidan. Så att det är ju så att vi har ju liksom, det är egentligen samma gäng som driver Apotea idag som drev Adlibris. Men det som vi fokuserade på redan från början, och det som jag kan tycka att ganska många e-handlare glömmer, det är ju så här, ja, men det är ju inte detaljhandel vi pysslar med. Det är logistik. Det är bara logistik och ingenting annat. Det är logistik och IT. Och väldigt många sitter och funderar på om de ska få nya kunder. Fundera istället på hur ni ska göra era kunder nöjda. Men om vi tar lite från den här grejen. Ställ mig här borta. Men om man tar lite den här som Urban var inne på lite här, liksom bakgrunden till Apotea, så var det så här att det startades av två kvinnor 2003 som skulle sälja lusmedel. Ekologiskt lusmedel. Det var ju en väldigt smal bransch. En jättesmal bransch. De flesta vill ju ha asgiftigt lusmedel. Så att det gick så där. Sjätte AP-fonden tog över här sen i samband med omregleringen av apoteken. De avreglerades ju inte, de omreglerades. Det som man fått lära sig. Men i alla fall, och då började de sälja, fick till alla tillstånd och allting sådär, satt i lira. Men det gick ju väldigt, väldigt dåligt ekonomiskt. Och de hade ju missat det här som vi någonstans ganska tidigt där i Adlibris historia snappade upp. Om en pris, för snabba leveranser, stort sortiment. De hade ingenting av det. Och det är inte så konstigt då att det går dåligt. Men vi tog och byggde om sajten så att den blev lite enklare och smidigare. Byggde ut sortimentet, sänkte priserna rejält och införde fraktfritt. Och vips, så gick det jävligt mycket bättre. Så den står upp där längst till vänster när vi tog över. Och i år har vi en budget på 1,4. Och vi har inte gjort någonting egentligen annorlunda än vad vi gjorde på Adlibris. Så om man tar den här, har ni lärt er? Ja, men vi har inte lärt oss så mycket. Det är ju liksom, vi kör ju samma. Så det är liksom... Här är en av anledningarna till varför jag tror att den traditionella detaljhandeln har det lite knepigt. Det här är vår budget för i år. Den är kanske svår att se, men man förstorar lite där. Vi ska omsätta 1,4 miljarder. Vi ska ha en bruttomarginal på 25,7%. Och vi ska tjäna 4,6. Våra konkurrenter ute på stan, de har kanske i och för sig mer där uppe, men typ dubbelt så hög bruttomarginal. Och lägre där nere. Så de har en lägre EBIT och en dubbelt så hög bruttomarginal. Och jag i alla fall någon gång i plugget läste lite nationalekonomi, och då sa de att den typen av företag kommer inte finnas kvar. Och jag vet inte vad, jag tror att konkurrensen är tyvärr kan möjligen då inte tillräckligt bra för att den där nationalekonomin teorin helt ska stämma. Men jag tror att de kommer få det lite knepigt. Och då tror jag att den här, man kan tjäna pengar på e-handel med en mycket mycket lägre bruttomarginal än vad man kan i en fysisk butik, och därför kommer framförallt stora fysiska butiker ute i de här köpcentren, de här jätteladorna, de kommer få lite knepigt. Frakten burmar jag lite för. Jag får ganska ofta frågan så här, men varför har ni mer än ett fraktsätt, eller vad spelar det för roll? Liksom? Ja, men det spelar ju en jävla roll. Om du bor i,
För det var ju någon som ringde till mig från sån här Norrland någonstans som berättade att ja, men om vi tar bort skänker, då slutar jag handla. Ja, vad då då? Jo, jag har 2 mil till skänkerombudet och 12 mil till postombudet. Okej, då är du har 25 mil om du ska hämta ett postpaket. Ja, men då förstår jag att du tycker att det är lite jobbigt. Liksom. Så, att, så därför tror jag så här. Och det vi egentligen har fört in på senare tid som man kan se. Du har Best, du har Budbee, du har Instabox. Du har en massa av de här nya, lite exotiska fraktsätten. Och det är ju det som växer. Det är ju det som, jag menar, grejerna ska ju hem. Jag menar, det är ju helt märkligt att man köper någonting på internet här borta. Och sitter man hemma så skickar man det halvvägs och så kan man åka halvvägs. Och det blir ju ännu knepigare om man som i vårt fall, vi säljer ju typ tandkräm och sån grejer, att man då ska åka till ICA och hämta det. Det blir ju jättekonstigt. För det blir lite knepigt med tanke på att de säljer ju också lite sånt. Så här gör vi för att sköta våra frakter. Om man tänker där på förra sidan så står det okej, om du beställer innan klockan 14.30 då kan du få hemleverans samma dag. Så överallt på kontoret och på lagret så har vi då för varje fraktsätt så står det hur många paket vi har kvar och sen så jobbar vi stenhårt för att de där ska bli gröna. Och då, men det är ju lite knepigt kan jag lugnt säga. Om man har 20 000 antal ordrar där längst ner till höger, det var då hur många ordrar vi hade i måndags när vi kom till jobbet som skulle plockas. Och det är ju en utmaning kan man väl säga. Den andra grejen är som uppkommer när man växer fort, det är ju att vi trodde ju för 2 år sedan att vi hade byggt vårt lager som vi skulle ha i liksom. Vi flyttade från 700 kvadratmeter till 5000 och tyckte att ja, det här kan vi leva med forever. Sen efter 2 år så bara, ja, forever var ju inte så lång tid. Så nu håller vi på att bygga ett nytt lager på 38 000 kvadratmeter. Och där är ju väldigt tydligt att där kommer ju den här, ja men på något vis, där möter ju den fysiska världen den digitala. Alltså det är ju väldigt, väldigt tydligt, när det är fullt i huset så är det väldigt knepigt. Och det är, man kan köpa en ny databas eller en ny större server, men där finns liksom inga begränsningar. Där är den digitala kan växa fritt. Men sen när paketet ska skickas, då behövs det ett hus. Så här ska det bli. Vi ska kunna ha beräknat en kapacitet på det där huset på att vi ska kunna skicka ut 100 000 paket om dagen. Det ska vara helt klimatneutralt. Så att det ska producera sin egen ström. Och det ska klara då 4 paket i sekunden. Och det är ganska knepigt att få ihop. Jag gillar ju logistik, så att det är sånt jag gillar. Men då är det mycket paket. Och där ska vi flytta in vid årsskiftet. Och då så ska det vara en massa solceller på taket. Och så att de var till och med lite oroliga där i morgongåvatrakten. För en solig dag om vi inte jobbar, då blir det liksom för mycket ström. Så då måste de liksom skicka upp det till Vattenfall på den vänster. Men det har löst sig. Men om vi går tillbaka lite med det här med någon form av oro för traditionell handel. Den här bilden är lite otydlig kan jag hålla med om. Men det som jag försöker säga med den bilden är att om man går till ett vanligt postombud på stan och så tittar man, det är ju kanske någon form av miljöskada, men jag räknar ju alltid paketen, framförallt från Apotea, och så står jag där och kollar. Liksom. Och så ser man att det är, liksom, ja, men det är 10 paket från Apotea, så känner man så, ja, men fan, det är bra. Liksom. Och så tittar man på de här klassiska alla butikerna som finns i Mall of Scandinavia, de här, så ser man inget. Inte det är lite konstigt? Alltså, och då tycker man så här, jo men de säljer skitmycket på internet och sådär. Men var är paketen? Alltså varför finns de inte på ombuden? Så då är det så här, så att jag tror att vi kommer se, alltså jag tror att det är så här, det är ganska många traditionella detaljister som säger så här att jo men det går skitbra liksom. Och det går skitbra ganska länge. Men på något sätt ser det ju så här,
som vi har hört här, e-handeln växer skitmycket. Det är liksom varje år nya rekord. Men det är ingen som tappar. Det är liksom alla växer skitsnabbt. Och jag tror att vi ganska snart kommer se flera exempel på de här lite, om jag ska säga, lite trötta gamla kedjorna som kommer börja krypa ut och säga att men det är faktiskt ganska jobbigt där. Jag var i Mall of Scandinavia för ett tag sedan. En bild, jag var där vid 7 på en måndag. Går förbi ett apotek. Det är ett 400-500 kvadratmeter stort apotek. Det står en massa farmaceuter där inne. Farmaceuter är en ganska högbetald grupp i samhället. Det fanns inga kunder. Hela parkeringen var nere på den här planet var öde. Det stod liksom lite enstaka bilar. Det finns inga kunder inne på det apoteket. Och det är liksom 500 kvadratmeter. Det kan ju inte vara, det måste ju vara skitdyrt för dem, tänker jag. En grej som jag också vill möjligen slå ett litet slag för är att jag tycker att e-handeln måste ta ett mycket större ansvar. Och jag tror att det är viktigt. Vi pratar om utländsk konkurrens, vi pratar om olika så här. Vad är det som kan skydda svensk e-handel? Jo, det är att vi tar ett ansvar. Och det är ganska många svenska e-handlare som överhuvudtaget inte nämner det på sina sajter eller jobbar med det eller så. Och det tror jag vi kan göra mycket, mycket bättre. Därför att jag tror att det är någonting, framförallt ju yngre kunderna är, ju mera kräver de det av oss. Och vår personal kräver det, våra kunder kräver det. Men e-handelsföretagen generellt sett skulle jag säga att har mycket att lära där. Det som vi har börjat med, vi säljer och samlar in pengar. Vi driver runt försörjer mer än 100 barn i Kambodja med insamlingar på Apotea. Vi samlade sen höst in över 2 ton läkemedel för destruktion. Och det tror jag fler kan göra, för det tror jag är väldigt, väldigt bra för den framtida businessen. Och hur tror jag då att det kommer fortsätta utvecklas? Jag tror ju på något sätt, om man tittar där, ja men först så växer man i procent på något vis. Det är höga procentsatser, sen börjar det bli mer kronor och inte så många procent. Och jag tror att e-handeln nu har kommit till en fas där ja men det är ganska stora antal kronor som flyttas över e-handeln. Och jag tror verkligen att det är några där ute som märker det. När vi säljer liksom 10 000 solkrämer borde ju rimligen någon sälja 10 000 solkrämer mindre, tänker jag. Det är kanske naivt, men så tänker jag. Men vi har verkligen en utmaning med att man kan inte leverera halvvägs hem. Det är ju feltänkt rakt av från början. Paketet måste hem och det måste hem kvällstid. Det händer ju ganska ofta att jag får leveranser så här, ja men du vet, 11:15 på dagen, och de tänker så här, de kommer att plinga på dörren och bara, är ingen hemma? Surprise! Och jag är alltid hemma vid 11:15 på dagen, så det är liksom. Men däremot så är det så här att för Apoteas del i alla fall så är vi ganska skyddade mot utländsk konkurrens eller utländsk, med att vi har en produkt som inte riktigt kan passera en landsgräns. Men det andra sättet att skydda sig är ju att ha en oerhört kostnadseffektiv och snabba leveranser och låga marginaler, för det är så du skyddar dig mot till exempel Amazon. Alltså, jag tror det är ganska mycket att anledningen till varför Amazon inte finns i Sverige är för att både Bokus och Adlibris då, det var 2001 när de hade liksom en lanseringsdatum, då tror jag att det var lite så här, ja men fan, det är så här dåliga marginaler i Sverige. Vi skiter i det. Ja, det är lite så, förutom att det inte är en liten internetkrasch som passerar där också. Så det är ju skyddet för, det är ju att vara väldigt, väldigt duktig själv. Alltså det är ju då man liksom kan skydda sig. Tack! Jag såg han komma nu, så då kom han liksom. Ja, du bröt lite tidigt där, men vi har någon som är på väg med tåg här, så att vi är ombedda att prata länge. Ja, men jag känner att det är inga problem när det gäller dig. Ja, men jag fick ju höra av Google här att man skulle besluta. Ja, men det är hela tiden nya snabba beslut.
Så att, men jag tänkte, du är ju alltid väldigt så här basic när du ska beskriva liksom, och man borde ju lyssna på det med tanke på din track record. Men du är ju väldigt basic, det handlar om liksom, låga priser, bra logistik. Men det måste väl handla om någonting mer också. Jag vet inte om jag tror på det till 100%. Även om det säkert är viktigt, både med låga priser och bra logistik. Vad är nästa grej som du inte snackar? Vad är the secret sauce som du aldrig nämner? Nej, men det är ju i och för sig lite genomförandet. För det är ju så här, om man bara har låga priser. Jag såg det var någon mataffär nu som hade gått ut med någon. De hade ju förlorat en jävligt massa pengar på att sälja mat. Och då är det ju så här, så att du måste ju ha låga kostnader också. Annars får du inte ihop det. Nej. Och då är det ju så här, du måste ju ha ett effektivt IT-system som är liksom, som verkligen gör det du ska. Men du har ju ni har ju alltid byggt era egna system. Är det bästa sättet att faktiskt bli effektiv och bygga egna system? Ja, det är det ju. Alltså, ja, tänker jag. Ja. I och med att vi gör så. Men, nej, men jag tror så här att om man bygger själv så kommer man bygga bara precis det man behöver. För att annars är det jobbigt. Ja. Och att ha någonting som är allt för alla, så kan man ju räkna ut om att det finns då ganska mycket för olika grejer, vilket ju gör att varje grej tar ju tid. Alltså, bara om du har 5 val så kommer folk välja, sitta och fundera. Har du bara 1 val så kommer man ju, det är lättare att välja då, om man säger. Mm. Så att vi försöker få bort alla typer av knappar i våra system. Inga val, ingenting. Man har en knapp. Mm. Och så nästa steg är att ta bort knappen. Apotea har ju drivit ganska hårt det här med hemleverans. Ni har ju till och med liksom i princip skapat en egen hemleveranstjänst för att ni inte var nöjda med de som fanns på marknaden. Mm. Men tittar man på siffror så är ju fortfarande hemleverans en försvinnande del av leveranserna i Sverige, om man ska tro e-barometern. Nå, men alltså, kommer det här förändra? Du ifrågasätter den siffran till att börja med kanske. Ja, det men, eller så här. Jo, det är klart att om man tar alla e-handlare och så tar man alla fraktsätt och sådär, och alla Norrland och allt, då blir det ju en liten andel. Mm. Men, och sen så är ju med att kanske posten och de här inte är så bra på hemleveranser, så blir det ju, det kanske lite självfyllande att det då blir lågt. Men, nej, men det jag menar med det är ju så här att om man tittade på den här skärmen här förut idag, eller den här som jag hade med våra leveranser, så om man summerade lite där så var det ju så här, men det var ungefär 1000 hemleveranser av de här 20. Mm. Men då är ju inte det till hela Sverige. Alltså, så att det är 5% av våra leveranser som går som hemleveranser. Men det är bara ett begränsat geografiskt område. Jo, och så att det är ju kanske uppåt 10-20% av Stockholmsleveranserna som är hemleveranser. Det är så pass mycket. Så att det är ju fortfarande, och det är väldigt starkt ökande. Och det är ju så här, börjar folk med hemleveranser på kvällstid, det kommer en person, bär fram ditt paket och säger varsågod. Jag menar, då vill du ju inte åka till ICA igen. Alltså det... jag utgår från att ni utvärderar era hemleveranser och vad era kunder tycker om det. Jag beställer ju alltid så själv. Ja. Alltså det är så vi utvärderar. Vi provar själva. Du får och så inga frågor, det. Ingen artificiell intelligens. Nej, nej. Tyvärr. Nej. Nej, men grejen är så här att om man provar själv och så gillar man det själv och så frågar man sina kompisar och de också gillar det. Det är liksom, man behöver kanske inte göra det knepigare än så. Nej. Uppenbarligen behöver man inte göra det svårare än så. Men hur stor, när tror du kommer hemleveranser gå om ombud och när kommer det ske om det sker? Om vi tar de stora hos städerna. Oss så kommer det gå om. Nu måste jag fundera vad jag ska säga här. Men det kommer gå om hos oss om 2 år. 2 år, ja. Då, och sen om 4 år så kommer det vara 80-20 till hemleveransernas fördel. Men blir inte det här väldigt dyrt? Exakt. Blir inte det här väldigt dyrt för er då, liksom? Jag utgår från att det är dyrare ändå att skicka hem grejerna än att lämna dem till ombud, eller? Ja, i dagsläget. Men om du tittar ner i Europa, för jag menar, det finns ju, om man tar den här, det kostar ju en slant att skicka ett paket till ICA. Det kan ju, ICA, de är ju inte bara sådana liksom. De vill ju ha en slant för att man skickar dit paketet. Det är ju ganska få privatpersoner som öppnar dörren och säger, ja, du kan få lämna det här, men jag ska ha 20 spänn. Så att det är klart att vid en viss volym
så blir det ju billigare att leverera hem. Så kommer man med 10 paket hem till dig, då blir det mycket billigare än att köra till ICA-handlaren, för han ska ju ha liksom en slant för varje paket. Det kommer inte privatpersonen kräva. Du som gammal logistiker, jag vet, du har ju 2 examen, vet jag ju. Logistik och ingenjör och ekonom, eller hur? Mm. Ja. Men som gammal logistiker då, de här visionära nya bolagen som jag vet ju, det finns ju snack om att man ska skapa virtuella leveranshubbar så att liksom någon glad pensionär i ditt kvarter eller en ungdom ska fungera som utlämningsställe eller som tar den sista 100 metrarna hem till dig. Tror du på sådana lösningar? Ja, jag tror på det för vissa typer av leveranser. Jag menar, om vi ska leverera narkotika hem till någon så är det ju lite knepigt med, man vill gärna att man vet vem det är som kör det. Jag menar, det finns en del knepiga läkemedel liksom. Så att på vissa, absolut. Men däremot så tror jag att det ganska ofta är man säger så här, du går in på en hemsida. Jag köpte för ett par skor häromdagen och då är det så här, det fanns ingen information om hur de tänkte leverera. Ingenting. Och sen så bara plötsligt visade det sig att de skickade från Belgien och så kom det efter några dagar. Och det var det som förut kom där 11:15. Mm. Och då blir man så här, och företag kan beskriva hela hemsidor eller hela sidor om hur returvillkoren fungerar. Men det är ingen som beskriver hur man skickar ut det. Alltså det är ju helt horribelt att man har fri returfrakt men det kostar att beställa. Alltså det är ungefär som, i min värld är det lite som man tar att man hade en försäkring och så säger försäkringsbolaget om det börjar brinna får du 10 000 i bonus. Men det är ju liksom, vad är det man vill premiera? Vill man premiera att det åker till kunden eller från kunden? Det är ju sjukt. Ja. Du investerar ju i ett antal, om sista fråga här, i ett antal olika områden och bolag med lite mindre e-handelsbolag. Vad tror du är liksom, vilket område tror du vi kommer se mest tillväxt i de närmsta 2 åren? Ja, men det är klart att mat kommer växa jävligt snabbt. Ja. Så är det. Jag menar, det är klart att om du har en bransch som är jätteliten och så växer den massa procent så blir det inte så mycket. Men mat som är en gigantisk bransch så är det klart att det är, jag menar, att åka till ICA, nu, jag gillar ICA, men att åka till ICA och handla mjölk och mjöl och grejer, det är ju inget kul. Men er matsatsning är ju ganska liten och småskalig. Mm. Jag menar, av dig hade jag förväntat mig ett nytt ICA eller någonting. Jag vet inte, vad är det som håller dig tillbaka? Ja, men vi kör på. Nej, ja. Men alltså, grejen är så här, det blir inget nytt ICA. På stan, nej. Nej, men vi driver ju en liten mataffär. Och det är skitkul. Och vi håller på att leverera ganska mycket hem till oss själva. Provar och testar. För att se att göra någonting bra. Och det tar lite tid. Och vi har inte så bråttom. Nej. Och sen är det ju så att nu är väl inblandad i kanske drygt 5 i handelsbolag. Så att det är knepigt att hinna med också. Mm. Men om du nästa, när du har tröttnat på Apotea då liksom, sålt av det, vad tror du, är det inte dags för en internationell satsning? Du har varit ganska nationell i ditt sätt att bygga företag. Ja, men jag tycker ju att det är skitjobbigt att åka till Borås. Så jag tycker det. Jag är väldigt morgontrött. Ja. Och åka så här tidiga flyg, det är verkligen inte min grej. Så att om man ska åka på så här dagsmöten, det är typ på Råsen eller sådär. Ja, men jag har ju problem med det flera veckor innan och efter. Okej. Okay. Så att det, därför är det där. Du skulle helst bara vilja sälja i Stockholmsregionen, ja, kanske. Ja, absolut. Ja. Jag är liksom egentligen, det är nog inte, jag är inte så att jag är flygrädd, men jag tycker det är jävligt jobbigt med att flyga liksom. Ja. För att om de flighten går 10, då är det liksom funkar. Okej. Så att det kommer aldrig bli några stora internationella satsningar för dig? Nej. Nej. Ja, det är bra. Okej, en stor applåd för Pär Svärdson. Tack. Tack. Celebrate and dance so free. One more time. Music's got me feeling so free. We're gonna